Alltså cringe alltså. Men hej allihopa, idag är det nya sådär. Så ni kommer få vara i min ficka snart. Jag ska gå. Jag kör en video. Hej, jag kör en video. Kommer du, pappa? Jag går och sätter mig i bilen så länge. Nej. Lås upp då. Så, nu ska vi åka hem. Jag ska lägga ut den här. Gott nytt år förresten. Det är som att det är nyårsafton idag. Jag ska visa när jag åker hem. Ni får se när jag åker hem. Nu kan inte jag välja musik, det får du göra själv. Eller så kan jag göra om du vill det. Jag är redan igång, så nu bara trycker jag på. Hur mycket är klockan 12? Jag har intresse på de två frågorna. Alltså inte på natten då. Vilka vår och vi? Vart hem kastades vi? Flyder det? Nej, vad är det här? Hälsa mellan träden. Nej, jag funkar inte den just nu. Jo! Brian Ferry. Vad är detta? The Right Stuff. The Right Stuff med Brian Ferry.
Jädra vad vit jag var nu när du tände lampan. Alltså kolla, jag är så vit på videon. Så förlåt om jag är vit, men nu kanske inte ni. Ah, vad vitt det blev. Hallå Ludvig. Va? Jaha. Alltså, min kamera är vit. Vad fan. Hej då. Jag kan inte filma mer. Hej då.